Sveparts i Tyringe försökte rent fysiskt överlämna kravet på 6 miljoner kronor till Saab Automobil. Det skedde den 6 juli här utanför huvudporten när en delgivningsman träffade chefsjuristen Kristina Schers. Hon vägrade dock skriva på delgivningen. Ändå anser Sveparts att den var överlämnad, och eftersom Saab Automobil sedan dess inte har betalat så ansöker man nu alltså att försätta dotterbolaget Tools i konkurs. Men några timmar senare uppgav Saab att konkurshotet var undanröjt, att parterna hade kommit överens om en betalningsplan. Vi beklagar detta, men viktigast i alla fall att vi nu har löst detta och kommit överens om en betalningsplan och tillsammans ser fram emot en start i Trollhättan av produktion som vi beräknar kan tidigast börja veckan 35. Fast när Vänersborgs tingsrätt stängde klockan 4 i eftermiddags hade man fortfarande inte fått något besked från Svepart att man tagit tillbaka konkursansökan. Dagens konkursturer för dotterbolaget Tools visar att läget för Saab är minst sagt darrigt. Siktet är inställt på att återstarta biltillverkningen den 29 augusti, men då gäller det att alla leverantörer accepterar bolagets betalningsplaner och inga fler konkursansökningar lämnas in.